Så att Wayne ska festa på lördag. Ska du dit eller? Jag ingen orkes. Vicky! Har du någonting som du vill dela med resten av klassen? Nej, det är privat. Orientering handlar om att bemästra tre saker. Kartan, kompassen och rädslan att gå vilse. Nu kör vi! Orientera, orientera. Orientera, orientera. Orientera, orientera. Orientera, orientera. Det är orientering gäller att hitta rätt. Stämpla kontroller på ett ordnat sätt. Med kartan och kompassen vi tacklar vår terräng. Ta i nu hela klassen för här kommer vår refräng. Orientera, orientera. Orientera, orientera. Det är friluftsdag, vi är ute i naturen. Mackor och varm choklad bland blommorna och djuren. Vi struntar i lektionerna och läxorna är tag. Mamma säger inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Ta på dig långkalsong och jacka med fyllning av fjäder. Rejäla skor, vantar, nästuk för stor. Och mössa måste man ha, även fast man har blivit stor. Ni vet vad jag snackar om, friluftslover! Det är friluftsdag, vi är ute i naturen. Yeah.